Där ska du. Pappa. Mm. Rulla. Den stora degen vill du göra. Har du bakat en kaka nu? Så. Nu räcker det. Nu får du göra en ny kaka. Man kan inte... Så där kan man inte göra, man. Vilka otåligt som små barn är. Nej, det där ska mamma baka. Jag ska rulla ut. Och får ni välja då vilka vi ska göra. Akta fingrarna bara. Men det där är inte en form. Nej. Ska du göra något mer? Ja. Vilka ska du göra? Vad ska du göra då? Mamma. En mamma? Den? Nej. Men mamma är klar med den. Vi ska göra här nu. Ja. Nu trycker vi då.